Jag ska bestämma vinkeln V här och då ser jag att det här är en yttervinkel till de här två. Så jag kan använda yttervinkelsatsen som säger då att 31,8 grader är lika med 24,5 grader. Adderat med V. Så det jag får göra då är att dra bort 24,5 grader där. Dra bort 24,5 grader där och kvar får jag då att vinkeln V är detsamma som 7,3 grader.